Ja, ni. Doften av en ny båt. Spöar det mesta. Det är en stor dag idag. Jag hämtar min nya. Kolla här. Pro Team 190 TX Tracker. Bassboatsarnas bassboat. Hur som helst, det här är den tredje varianten i den här serien som jag har. Först hade jag en 175a. Sen hade jag en likadan tidigare. Fast det var några årsmodeller neråt, men en svart variant. Och nu kommer vita kärleken tillbaka. Nyheten för i år, alltså 2023 då, är att man kan välja färg. Det finns tre olika färger att välja mellan. Och jag valde den vita. För det, ni vet ju som Gandalf. Gandalf, han är fantastisk när han blev den vita. Hur som helst. Den här båten. I mitt tycke så klarar den i princip vilket vatten som helst. Kanske inte Atlanten en sen december eftermiddag när det är 35 sekundmeter. Men bland de svenska vattnen så spöar den det mesta. Snabb, enkel, superbra att traila. Och det som är storheten med den här är längden kontra bredden på den. Det gör att man kan faktiskt, ja, jag skulle nog säga i princip traila ner den i de flesta vatten som finns. Den ska få sig en liten jungfrutur imorgon. Häng med så kollar vi lite hur den ser ut inuti. Pro Team 190 TX är mellanmodellen i Trackers Pro Team-serie. Båten mäter 565 cm på längden och 226 cm på bredden. Torrvikten är 475 kg utan motor och den är godkänd för motor upp till 125 hästar. Den har en 82 liters fast tank och bottenvinkeln är 10 grader. Max antal personer är 4 och skrovet är helsvetsat i 2,54 mm marinaluminium. Den här båten och många andra båtar finns jättefint genomgångna på Mojo Boats härliga YouTube-kanal. Kolla in den om ni är nyfikna, det finns en massa härliga båtar. Bland annat en 175 som jag är ute och åker i en jättehärlig liten sjö tillsammans med Erik. Men hur som helst, vi ska gå igenom lite grejer som är på den här båten. Vi har en Powerpole Blade-varianten, den långa då. Och det som är fördelen med den här, jag brukar kalla den för krabbklon. För den liksom kryper ner i vatten som en sån här krabbklon som ska kravla sig fram så här. Men en av de superfina featuresarna på den här är de här små rackarna. De tillsammans med en platta, en så kallad drifting paddle. Keep. Tillsammans med en drifting paddle som man kopplar på de här gör att du kan få enorm båtkontroll när du fiskar, driftfiskar i jättestökigt vatten. Eller om du behöver få lite mer fart i din drift, då kan du fälla upp den och använda den nästan som ett segel. Kolla in dem på, ni kan gå in och kolla på Powerpoles olika varianter så finns den displayad där. Vi har elektronik från Lawrence, en Ghost, en HDS-12, frammonterad liksom. Jag gillar ju att använda fötterna i mitt fiske kontra att använda fjärrkontroll. Det ger mig fler kast, bättre båtkontroll och framförallt, det är skönare liksom. Och då, det som är härligt med just den här modellen är att den har ett nedsänkt del för själva styrpedalen. Alla båtar har inte det och då får man stå lite högt upp med foten så här. Det skapar obalans och så vidare, men här är jättebra. Och det tillsammans med heltäckningsmattan. Jag personligen föredrar heltäckningsmatta framför vinyl. Du kan välja mellan vinyl och heltäckningsmatta i de här båtarna, men för mig är det lite mer lyx att ha den här heltäckningsmattan. Plus att jag älskar att fiska barfota. Som i Trackers flesta båtar så har man ett VersaTrack-system direkt i relingen. Om ni kollar här på sidan så ser ni en lång, lång skåra. Den här skåran gör att du enkelt kan sätta i en mutter med ett par brickor och montera egentligen precis vad du vill här längs med kanterna utan att behöva borra hål i din reling. Det gör att om du trollar mycket eller om du vill ha en video här eller du kanske har med dig storbildsskärmen och ska se fotbolls-VM en dag i båten. Bara sätta på det utan att behöva göra någon skada som helst i båten. Eller som här. Jag satt på ett litet handtag för snoken. Han gillar att hålla i det när man kör fort. Och det gör jag rätt ofta. Andra härliga features är de här små strapsen. Fantastiskt bra om du ska fästa i exempelvis en hov eller dina spön när du åker lite fort. Eller en karta eller
egentligen vad som helst. Det finns här bak och så finns det där framme. Sen har vi ju då massor med härliga små stuvfack. På vardera sida här så har vi underbara, och de är ju självklart dränerade för att stoppa i ett par planolådor. Eller ja, vilken typ av lådor som helst. Jag hoppar in i båten här, häng med. Vi har en Livewell såklart, som finns i de flesta båtar. Den här kan man egentligen använda till vad man vill. Man kan fylla den med is och sina favoritdrickor en varm dag. Eller du kan ha en extra dunk med soppa eller mera draglådor. Eller så lägger du din troféfisk här i medan du liksom gör i ordning kameran och sånt och fyller på med vatten. Automatiskt pumpsystem så du lätt pumpar av eller ut. Sen har vi då en annan feature som jag gillar jättemycket med amerikanska båtar. Och speciellt Tracker. De har fantastiska säten. Enormt skön komfort. Jag menar, alltså... Otroligt sköna. Jag har sovit många timmar i de här. Hård dag, ute på sjön, man sätter sig ner lite lugnt skön. Stänger av motorn, drar ner krabbklon och kvartar loss en liten stund. Ny energi. Det finns även här ett mittfack där du faktiskt kan ta av det här lilla sätet. Om du bara är två och ska hoppa runt mycket i den. Tar du bara bort den här. Så slipper du liksom nöta på den. Den här är ju till då för extra komfort för den tredje gubben i båten. Regnsäker, liten lucka där du kan ha. Här har vi monterat in laddstationerna för batterierna. Ja, lite VDB40 och såklart lite solkräm. Och en liten laddkabel. Men man kan ju vad som helst där. En annan riktigt härlig grej är den här. Det här finns inte i alla båtar. Det här är en isolerad kylbox. Så att det sitter skum här i. Så att lägger man in lite kylklampar eller en påse is här i, så håller den sig kall väldigt, väldigt, väldigt länge. Jag har varit ute och fiskat flera dagar. Med ett par kylklampar så har det hållit sig ganska ordentligt kallt faktiskt. Eller om du, jag vill säga att du har fångat några jättefina abborrar, så vill du hålla riktigt kallt. Då är det där du lägger dem. Ja, vad har vi mer då? Vi har ett stort härligt fack här. Här får du plats med mer beten än vad du behöver. Och lite till. Jag brukar ha extra kläder längst fram. Och sen bara smackar vi in så mycket beten vi kan där i. För ni vet ju, mest beten vinner. Kanske inte. Men ibland, beten är ju kul liksom. Jag brukar även ha lite liksom första hjälpen-grejer och så vidare. Och sen en annan feature som är härlig med just jänkabåtar är att man vet ju aldrig när man behöver liksom en så kallad cup-holder, en mugghållare. För det finns ju några gömda här. Så då, om man har någon så här hemlig dryck med sig på sjön, då är de här ypperliga att ha med sig. Det som jag också gillar med den här båten, det är liksom komforten. Alla jänkabåtar har ju fantastiskt, alltså de tänker ju på att det ska vara bekvämt och härligt när man fiskar. Och alla vi idag har ju spön som ofta är längre än 8 fot. Den här båten får du precis plats med ett spö som är 9 fot i. Och det är inte bara ett du får plats med, utan du får plats med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken. Så nu bara tjackar in här, hänger upp här, färdigriggade med rullar och hela kittet. Ready to go. Och har du inte spön där i? Ja, man kan ta med sig ett portabelt kök om man gillar att laga mat som jag gör. Gott om plats, gott om styrutrymme. Det finns 2 sådana här, en på den sidan och en här. Ja, sådana här. Extra propeller är alltid bra. Ja. Och sen fortsätter vi. Ni kommer ihåg vad jag pratade om mugghållarna. Det finns 2 till här framme. Här brukar jag ha lite småplock helt enkelt. Lite vikter, någon extra krok, någon extra iggskall och så vidare. Helt enkelt, den här båten är magisk. Bästa båt jag någonsin haft. Kolla in de här. De klarar allt. Och de är faktiskt jäkligt billiga i drift. De drar inte överdrivet med soppa. Man fast tank på 82 liter. Klarar det långt om du kör i lugnt tempo. En hel helg på Vättern exempelvis, eller Vänern. Ja. Nej, nu drar vi och fiskar va?